hybrid med eldrift på framaxeln. Quad Track blir ännu större. Och digital styrning av väderstadskultivatorer. Hej och välkommen till veckans nyhetsprogram. Det blir mycket teknik i det här programmet, men vi ska börja med några bilder från helgens stora sökinsats i Fagersta-trakten där man letade efter fler smittade vildsvin. 400 jägare deltog. Det har nu gått närmare 2 veckor sedan det första konstaterade fallet av afrikansk svinpest i Sverige. Sökandet efter fler smittade vildsvin startade efter några dagar och i helgen gjordes en stor sökinsats med 400 jägare som deltog. 16 vildsvinskadaver hittades, samtliga inom en radie av 5 kilometer från där det första fyndet gjordes. Hittills har 34 fall av sjukdomen konstaterats. För de vildsvin som hittades i söndags har svaren ännu inte kommit. Att söka igenom området är tidskrävande och 2 personer klarar cirka 10-15 hektar på en dag, enligt Lars Björk, jaktvårdskonsulent i Västmanland. Han ser också att det blir fler stora sökinsatser framöver. Och du kan följa bevakningen av utbrottet av afrikansk svinpest på vår sajt som uppdateras kontinuerligt. Nu är det klart att Väderstads kommande precisionssåmaskin Proceed ska börja tillverkas nästa år och kommer ut på marknaden 2025. Proceed visades nyligen upp med en ny design jämfört med de tidigare prototyperna. Och Väderstad hade också andra nyheter att visa upp. Från och med nästa år kommer Väderstads kultivatorer Top Down och Opus att kunna styras digitalt genom Väderstads system E-Control. De olika sektionerna eller zonerna på redskapen, 4 olika på Top Down och 3 olika på Opus, kan ställas in i princip helt och hållet från hytten. So basically, the top down e-services and Opus e-services allows the operator in the tractor cabin to be able to set the machine in any which way they want from the screen of the machine to optimize it so we can set the system disc, the tine, the levelers or the rollers just at the touch of a button. And he can change that depth without the other tools moving, so the machine is self-compensating. What's really cool is that we can when we look at the screen, we don't always have to keep looking over our shoulder to see the machine working. Lower down disc. Or I will do the same for the tines now. I will now lift up the tines. Lower down the tines. Tekniken öppnar också upp för att styra jordbearbetning via styrfiler. Om det är varierande förhållanden i marken och den är karterad kan kultivatorerna ändra inställningar automatiskt utifrån styrfil och GPS-position. We upload the data to the tractor and the tractor kit takes control through the Isobus system of the depth. Now we normally would do this only for the tines. But we can do it for the roller as well, and that is really cool because it's the first time that we've ever been able to change the pressure if we want via prescription maps. På visningen som Väderstad nyligen höll i Österrike för europeisk press inför mässan Agritechnica i höst visades också lite fler nyheter. De här radhackerna är nya i Väderstads portfölj sedan de köpte produkterna av danska Tyregod. Nu visades de för första gången i väderstadsfärger. Precisionssåmaskinen Tempo L blir nu möjlig att få med tank för flytande gödning till alla maskiner från 8 till 24 rader. Och just Tempo som funnits i omkring 10 år uppdateras nu med vad Väderstad säger är den största uppdateringen sedan maskinen introducerades. Ja, vi ändrar ju hela elektroniksystemet, det som styr maskinen. Det är ju så att det som utvecklades för drygt 10 år sedan, det var ju bra på den tiden, men kraven ökar i samhället. Vi vill kunna ställa in allting från förarstolen. Vi ser en robotiserad framtid där maskinen inte bara ska så, utan den måste också kontrollera arbetet själv. Och är det något som inte är perfekt så måste det justeras och korrigeras. Förutom att den nya tekniken ska öka precisionen blir arbetet för föraren lite lättare. Vi kan ställa in ett antal funktioner från hytten, exempelvis bildtrycket. Och det kan då också vara automatiskt rad för rad. Vi kan ställa in singulatorn automatiskt.
och vi får en curve compensation, alltså en hastighetskorrigering i kurvor, både på utsäde och på mikrogranulat. Hamnar det här nu på alla tempovarianter? Inte första året. Nu till våren kommer vi ha ett begränsat antal tempo V, F och L ute med detta. Men sen nästa år så är det möjligt på alla F, V och L-maskiner. Och därefter blir det ju alla tempo självklart. Midjestyrda Quad Track tillhör ju de största jordbrukstraktorerna på marknaden. Och nu blir de ännu större. Jätten Quad Track växer ytterligare i storlek och modellen 715 blir den största traktorn som Case IO har serietillverkat. Med sin toppeffekt på 778 hästkrafter har banden förlängts med 30 cm för att på bästa sätt få ner så många hästar som möjligt i marken. Motorvolymen på FPT-motorn är på 16 liter och den har ett maximalt vridmoment på 3225 Nm redan vid 1400 varv. En av finesserna är att motorhuven går att köra upp och ner med ett elektriskt reglage. I hytten sitter man naturligtvis fint och ska du stanna till att tanka så går det i nästan 2 kubikmeter diesel. Inför Agriteknikamässan i november då den ska visas upp för allmänheten första gången har den nu landat i Europa och visades nyligen upp för pressen i Österrike. Och nu ska vi titta på en maskin som möjligtvis kommer att bli vanligare i fält framöver. Den ser ganska ordinär ut men något saknas. Av Väderstads nya digitalt styrda kultivator Topdown dras här på ett fält i Österrike här om veckan och traktorn är en Case IH 340 Magnum. Även om det är nya grejer båda två så ser de ju ganska vanliga ut. Men ta en ordentlig titt bakom ratten på traktorn. Just det, det här ekipaget framförs helt utan förare. Basically we use a normal and the standard Magnum AFS connect with already all the devices that are on board of the tractor and we added additional components coming from the Raywin acquisition like the radar for obstacle detection in the front and the perception camera that are giving basically the possibility for the tractor to understand what's going on around the tractor. Case IH:s ägare CNH köpte för drygt 2 år sedan teknikbolaget Raywin för 2,1 miljarder dollar. Ett tydligt tecken på att man tror på den autonoma tekniken. Men än så länge är lagstiftningen kring autonoma fältmaskiner något som bromsar utvecklingen. Men skulle en europeisk lagstiftning komma på plats är CNH:s Raywin-teknik ganska långt framme. Technically it's working. Obviously we need then to industrialize the project, have also additional safety functionality in that because in this moment there are a lot of other discussion for safety functionality, especially for autonomous tractors. So let's say there is a little bit of job to do, but we are on the good way. Inom 2 år släpper österrikiska Steyr en traktor med hybriddrift, en kombination mellan diesel och el. Och vi har tittat på den i fält. På en pressvisning som systermärkena Case IH och Steyr hade nyligen i Österrike visade de för första gången upp Steyrs dieselelektriska traktor. And we combine a conventional transmission, a CVT transmission on the rear with a new electric hybrid module on the front. The advantage is that we run the front axle independently and this means we are fully flexible. During the pulling applications we have the equal speed as the rear tires, so less slip on the front tires and on the headland we can reduce the turning diameter due to faster speed on the front tires. Ja, att framaxeln drivs elektriskt och fristående från bakaxeln ger en rad nya möjligheter och funktioner. Dessutom sparas en del energi i superkondensatorer för att kunna plockas ut på den elektriska framaxeln när extra kraft behövs under kortare tid. Exempelvis som här för att ge en extra skjuts vid accelerationer, till exempel under transportarbeten. So this is 50 kilowatt additionally up to 15 seconds. Is it also an application for this extra energy in the field? It is. Sometimes we know it's harder to pull an implement through a spot and we can use this energy
to go through this spot without changing the engine speed, and therefore we have a stable engine speed, and this is better for fuel consumption. Och så ska vi ta en titt på vad som händer hos ATL:s Instagram-följare. Lite bilder på höstbruket med Andreas. Traktorn är John Deere 8R370 och redskapen är Lemken Heliodor 9 och Kverneland Maxer. Här har det blivit lite för hett i höstens pressning. Svartlackade fänt kan aldrig vara fel. Modellerna är 1050 och 942, berättar Kjölvaste från Norge. Det är full fart på kultiveringen med Klas Terra Track utanför Söderköping och det är Gösta som fotar. Och det får avsluta det här programmet. Vi är tillbaka igen om en vecka. Tack och hej!